fredagen invigdes 9 unika valstugor på Stortorget i Hässleholm. Stugorna har framtagits av kommunen i samarbete med arkitekter, formgivare och byggare. Tanken är att göra Stortorget till en attraktiv mötesplats inför valet. Det här projektet handlar om att bygga Sveriges snyggaste valstugor. Och det är en satsning på demokratin i Hässleholm. Vi kallar för demokratiska mötesplatser. Syftet är helt enkelt att väcka ett engagemang hos kommuninvånarna för politiska frågor. Att vi genom arkitekturen som utmanar och väcker känslor ska kunna locka människor att söka sig till valstugorna. Att påbörja en dialog, ett samtal med oss förtroendevalda för att diskutera aktuella politiska frågor i Hässleholms kommun. Så i grund och botten är detta en satsning för att öka deltagandet och känslan av delaktighet i Hässleholm. Efter invigningen lottade stugorna ut till de politiska partierna i Hässleholm som därefter fick en visning av arkitekterna. Kan du berätta lite om din stuga? Stugan är... Jag försökte vara väldigt ganska anspråkslös i min process med stugan. Jag arbetar egentligen på länsstyrelsen faktiskt med samhällsplaneringsfrågor, och vi diskuterar väldigt mycket om just om hållbarhet och hållbart samhällsbyggande. Så jag är ganska liksom insatt i de olika hållbarhetsaspekterna, och jag kan väl anse att man i hållbarhet att man kan göra enkla saker, att man behöver inte anstränga sig så där jättemycket. Hur mycket kostar det projektet? Det beror lite på hur man räknar. Vi ger i bidrag till respektive tillverkare och företag 15 000 per stuga. Och det är ungefär vad de billigaste friggebodarna kostar när man köper det på den billigaste byggvaruhandeln. Sen är det ett stort värde i detta, förutom att vi får den här häppningen. Det ger stort marknadsföringsvärde för Hässleholm. Vi har redan innan stugorna var på plats fått mycket uppmärksamhet i nationell media. Och det har gett väldigt, väldigt mycket bra publicitet. Så det är värt pengarna? Det är värt varenda krona. Vi har budgeterat ungefär 250 000 för det här ändamålet totalt sett. Och vi tycker det är en mycket, mycket bra satsning. Samtliga partier i fullmäktige har fattat det här beslutet i konsensus.